Hej, idag tänkte jag visa en ytbehandlingsteknik eller en dekoreringsteknik som heter decoupage. Ett sätt att fästa presentpapper, servetter eller liknande på en yta för att dekorera. Häng med! När man ska jobba med decoupage så behöver man en decoupagelack, en pensel, servetter eller något liknande då som man ska fästa på, eller andra bilder. Och så den målade ytan som man ska fästa på. Det är klart att det går att lägga på en vanlig träfärgad yta också, men jag personligen tycker ljusa färger blir bäst. Om jag börjar med servettdekoupage så klipper jag ut den. Så ska jag försöka dela på den så jag bara får fram ytlagret, för det är flera tunna lager här. Där fick jag fram den. Där har jag bara ytlagret då. Jag slänger undan den andra. Och det som jag gör då, det är att jag tar lite decoupagelack och stryker på där jag vill ha bilden. Jag lägger på bilden, trycker fast den lite grann. Nu ska man tänka på att det här är ganska svagt, servetten, så att den kan gå sönder om jag är för hårdhänt. Och sen stryker jag ut bilden från mitten och utåt. Om jag istället vill använda ett papper som jag har klippt ut, en bild eller någonting, så kan det funka också. Vi gör på samma sätt. Jag tar decoupagelimmet, decoupagelacket, stryker på där jag ska ha det, trycker fast bilden lite snabbt och sen så tar jag även decoupagelack och stryker på över. Och här ska jag inte hålla på och gnugga för mycket, utan jag ska stryka på i stort sett en gång och sen får den sitta där och torka. Den här decoupagelacken kommer bli genomskinlig när den har torkat. Och så här blir det då när det blir klart. Tänk på att ta det försiktigt när det är tunt papper som servetter och sånt ni har att göra med. Nu är det redan tur att pröva. Lycka till!